Färdiga. Eld. Sekunder kvar. Färdiga. Ja. Åh, herregud. Det var det flög när det träflisen och min. Färdiga. Eld. Ja, det var tomt. Och inte 30 grader alls alla. Färdiga. El. Vad tror du? Brott i vapen och vi sitter på. Åh fan. Hörde inte det tog i någon jävla pap någon gång. Oh. Ja, fast den är ännu borta. Färdiga. Eld. Patron. Ja, inte mycket bättre. Färdiga. Eld. Färdiga. Eld.